Drop it down like it's hot och shake that ass och allt det där som ingår i en... Ja, men det blir danser. Jag tror på Göteborg eller Puska och Gud. Men det är alltså här ute liksom? Ja. Nu går jag med bygger med oss. Kom problemen till tidigt klämbenet och skattefredningen med möjligheter. Sannolikheten är lite närmare förmedlingen med G. Men kanske borde byta nämn eller ställa till husvagn eller knacka ut sin gråtand. Men någon gång måste fördomen hinna till kapp. Du kan kalla det extra för att jag inte gjorde som de andra gjorde när jag gjorde som de gjorde förr. Ursäkta om jag stör. Men jag var inte gärna från den heliga skrift. Och hans pappa passar henne antikrist. Enligt fröken som försöker förklara det visst. Man kanske borde skjutit eller åtminstone dubbligt utnämnt. Nu är de döda, ligger det innan. Men för något lever ju bilden eller i början. Du kan kalla det utanför. För att det inte gjorde som en annan gjorde när de gjorde som de gjorde förr. Ursäkta om jag stör. Men jag var inte grann än jag var. Men sen ringer ju polisen. Vad än man säger det är jag som stör. De säger det är jag som stör. Huset blir det eller dylikt. Det knappt någon tid att lyssna på din kritik. Inte lycklig men ganska så lycklig. Så tänkte jag mig en chans att lyssna på min musik. Men nej, för inte se den inte komma. Och redan när de skriver så tagen en egen komma. Har de sagt så många gånger. Så tack men nej tack, jag hittar till utgången. Du kan kalla det utanför. För att jag inte gjorde som de andra gjorde. Men de gjorde som de gjorde förr. Ursäkta om jag stör. En dröm. Jag ägde svensk och går före i kön. Till och med man och var högre lön. Så tillvida att jag inte sitter arbetslös. Jag gillar motsatt kön. Så grabbar jag vill knappast den du kallar för bög. Men grabbar jag vill kanske den du kallar för trög. För jag fattar ju inte vad du säger även om jag har. Du kan kalla mig utanför. För att det inte gick som de andra inte när jag gjorde som de gjorde förr. Ursäkta om jag stör. Men jag var inte grann än om jag har. Del av gården med Movie. Vilket drag det var! Alltså ni är underbara, verkligen. Jag vill bara puffa lite för att ligga med P3, våran alltså officiella